Tack. Känner du Chiab? Nej. Vet du vem Jokanna är? Nej. Vet du vem någon i salen är? Ursäkta? Vet du vem någon i salen är? Nej, jag känner ingen här. Känner ingen alls här? Nej. Okej. Har du koll på Vårbynätverket eller vem som ingår där? Nej. Och vad är det för personer du umgås med då? Min fru, en av dem. Min bror. Och familjer. Mm. Och lite vänner ibland då och då, som att jag tränar med dem till exempel, äter middag. Mm. Var kommer de vännerna ifrån? Alltså vilket område bor de i? Samma område som jag kommer ifrån, Hagsätra och Rågsved. Mm. Och du visste vem som hade kokainboll, som jag förstod det rätt? Jag har en aning, ja. Ja, för du hade väl lånat den av honom vid något tillfälle? En gång, ja. Ja. Är det en ensam användare eller är det flera som använt den? Så som jag läst har det varit typ en ensam användare. En ensam som användare. Jag har förstått chatterna. Mm. Men jag är inte någon analytiker, så jag vet inte. Nej. Är det en nära vän till dig? Det kan man säga, ja. Och vilken bokstav börjar hans namn på? Det vill jag inte kommentera. Inte ens en bokstav? Nej. Nej. Vet du vem som står bakom Cocaine City? Jag har läst om chatten också, som du vet om. Ja. Jag vet inte vem som står bakom det, men jag vet att det inte är Kevin Santos som står bakom det. Det vet du? Ja. Hur kan du veta det då, om du inte vet vem som använder den? Så tränar Cocaine City på Sats. Och Kevin Santos har inte medlemskap på Sats. För det andra så satt Kevin Santos med mig i bilen. Han satt inte i bilen där bak. Och för det tredje så har det skickats miljöbilder från en lägenhet. Och jag har varit hemma hos Kevin Santos, det är inte hans lägenhet. Okay. Och det är väl de tre grejerna du grundade på, eller hur? Vad sa du? Och det är väl det du grundade på. Att det ska vara Kevin Santos. Jag undrar vem som står bakom Cocaine City, om du visste om det var vem det var. Jag vet inte exakt vem det är, men jag kan säga att det inte är Kevin Santos. Okej. Okay. Mm. För Kevin Santos känner du? Det gör jag. Okej. Okay. Berätta om din och hans relation då. Vi är vänner. Är han en av dem i Rågsved som du umgås med? Han är en av dem, ja. Har du fler vänner som är närmare dig än vad Santos är? Det kan man säga, ja. Vilka är de då? Det vill jag inte gå in på. Okej. I chattarna som du ju har läst ja. Så är det ju ganska tydligt, eller väldigt tydligt, att både Kokainboss och Mujahed har en ledande position i sina respektive grupperingar. Okej. Okay. Mm. Håller du med om det? Du har ju läst hela Kokainboss. Tycker du att det framgår där att han är en ledare? Alltså, jag ska inte tycka av någonting, men jag kan säga att jag är ingen ledare. Jag tillhör inte något nätverk. Nej. Jag är inte i konflikt med någon. Jag går inte runt med väst. Jag äger ingen väst. Gör en sökning på mitt namn eller på min frus namn, så får du upp en adress och där bor vi. Jag går ut från den adressen varje dag och kommer hem till den adressen varje dag. Jag är absolut inte en svår person att få tag i. Men nu pratar vi om Kokainboss. Ja, men jag är här för att prata om mig själv. Ja, just det. Men var Kokainboss en nära vän till dig? Är det en ledare eller vad tycker du om honom? Jag vill inte kommentera det. Nej. Vet du om han har samarbete med någon från Vårby? Alltså, jag jobbar som en snickare. Jag går inte runt och kollar vad andra nätverk har med varandra att göra, eller andra personer har med varandra att göra. Mm. Du, för att Kokainboss vidarebefordrar nämligen ett meddelande till Cocaine City den 20 maj, där det framgår att Mujahed, eller brossan som Mujahed omnämns om, är bakom dem, och om det behövs så kommer han med 4-5 bilar med torpeder. Okej. Okay. Känner du till någonting om någon av de här kompisarna i Rågsved har något samarbete med Vårby och det kan komma 4-5 bilar torpeder som hjälp? Som sagt, jag tränar med mina vänner. Jag går ut och äter middag med mina vänner. Det betyder inte att jag går brott med dem. Nej. Så jag vet inte vad de gör på sin fritid. På min fritid går jag och tränar, äter middag och sen jobbar jag. Jag gör inte mer än så. Mm. Men finns det en konflikt mellan de här kompisarna och någon annan gruppering? Som sagt, jag vet inte. Jag pratar inte med sånt då. Alltså, det är inte min sak att fråga dem. Vem har ni konflikt med? Vad gör ni för någonting? Jag tränar med dem, jag äter med dem. Mm. Jag gör inte mer än så. Det räcker för mig. Mm. Så du känner inte till att Kokainboss ville mörda någon annan person? Nej, absolut inte. Nej. Du, för att polisen har också skrivit PM som finns i protokollbilagan Nätverket sidan 26, där det framgår att det finns en konflikt mellan en grupp som polisen menar att du tillhör och Jokannas gruppering. Okej. Vad har du för kommentar till det då? Jag kan bara säga, när du menar polisen så menar du Rickard Hugosson. Rickard Hugosson är inte lokalpolis. Han jobbar inte i Rågsved. Han har aldrig någonsin jobbat i Rågsved. Han hade ett fall 2014 som han
som jag var misstänkt för. Så han känner inte mig. Han vet inte vad jag gjort de senaste 7 åren. Så att han skriver ett sånt PM, det är bara, det betyder ingenting för mig. Vad var du misstänkt för då? Då var jag misstänkt för narkotikabrott och vapenbrott som jag satt mitt straff för och avtjänade. Okej. Men du, i det här PM:et så framgår det ju att din bil har blivit beskjuten och att det har skjutits mot platser som du kopplas till. Att det har skjutits mot platser som jag kopplas till stämmer inte. Det har skjutits mot min bil en gång bara. Och det hände på en adress. Jag tror du vet vilken adressen det hände på. Berätta. Det hände på Askersundsgatan. Det vet du säkert redan om. Precis. Okej, varför blev din bil beskjuten då? För att min bil stod där och jag var tvungen att göra en polisanmälan för försäkringsbolaget. Det var inte så att jag satt i bilen eller någonting sånt. Det var bara att det sköts på en adress, min bil stod parkerad på den adressen och jag var tvungen att upprätta en anmälan på grund av försäkringsbolaget. Ingenting mer än så. Och skotten var inte riktad mot mig, jag var inte ensam på plats. Det var flera personer på plats. Mm. Och det vet lokalpolisen mycket väl om. Som sagt, Rickard Hugosson vet ingenting. Okej. Okay. Och det är det du bygger hela det här grejen på, Rickard Hugosson. Okej, okay, så att det stämmer att det har skjutits på adressen Askersundsgatan, träffat din bil. Precis. Ja. Okej, men du själv tycker inte att du ingår i någon gruppering som har en konflikt med Jokanna? Nej, det är det enda PM:et som står om mig. För 7 år sedan har hittat inte någon annan polis skriva ett sånt PM om mig. Du, alltså nu, det är ju inte en särskild, en enskild person som... Det står specifikt ett PM om att jag är en ledande person. Och det är det enda PM:et som det står när det kommer till den delen. Jag förstår att du uppfattade på det här sättet... Har du skrivit något av Kokainboss meddelande under slutet under april? Nej, det har jag inte gjort. Nej, men kan du då berätta om de här sökningarna som görs? För det är ju nämligen så här att Kokainboss får i uppdrag av Mujahed att göra sökningar på bilar som syns i Västerås i samband med mordplanen. Och så görs ju sökningar från din adress på Regnstigen. Mm. Okej, okay, då är det den första sökningen väl den 7 april, eller hur? Det stämmer. Och... Den görs från min wifi, den görs inte från min mobiltelefon. Jag har tagit min mobiltelefon i beslag. Och det är inte från mig den sökningen jag har gjort. Jag kan inte kontrollera vad folk gör för sökningar hemma hos mig. Det är inte så att jag är någon vakt. Vad gör du för sökning? Vad skriver du nu? Jag vet inte som jag har kod på min wifi, helt ärligt. Så om någon är hemma hos mig, då är den inne på min wifi. Det är inte konstigt att folk är hemma hos mig. Nej, för vi vet ju att i alla fall att du var hemma samma dag. För ditt bank-ID användes ju också då. Mitt bank-ID används nästan varje dag. Ja. För det har ju också använt dagen efter den 8:e och då görs ytterligare sökningar på de här registreringsnumren. Precis, men då är det inte Kokainboss som gör den sökningen. Nej, det gör sökning hemifrån din adress. Ja, men det är på uppdrag från Kokainboss till King Kong. Det är King Kong som gör den sökningen. Då visar det bara att jag inte är Kokainboss när det är 2 olika personer som gör en sökning hemma hos mig. Är det någon som har varit hemma hos dig både den 7:e och den 8:e och gjort sökningar på det här? Det händer. Det händer att folk är hemma hos mig. Det händer att vi spelar spel hemma hos mig. Det är inte konstigt. Nej, har Kokainboss varit hemma hos dig de här dagarna menar du? Jag kan inte specificera vilka dagar han har varit hemma hos mig. Men Kokainboss har varit hemma hos mig väldigt ofta. Ja, vi är nära vänner. Ja. Ja. Okej. Okay. Där ser man. Och då gissar jag att du var med honom då eftersom ditt bank-ID användes där också. Ja, absolut. Mm. Det är, om det är hemma hos mig, då är jag hemma. Det är inte konstigt. Nej. Okej. Det här är ju det här brottet av Artos.net. Det är ju ett samarbete mellan Mujahed och Kokainboss. Okay. Och Mujahed omnämner Kokainboss som Ali från Rågsved den 28 mars. Det har jag redan förklarat. Ja, då undrar jag om det är så att det är en Ali som är Kokainboss. Har han samma namn som du? Jag har redan förklarat varför det står Ali. Jag menar att det skulle stå Aku. Det har hänt ett sånt fel förut i chattarna. Och även att polisen har gjort ett likadant fel. Det händer att man skriver fel när precis K och L är precis in till varandra. Mm. Det blir ett skrivfel när du skriver på en sån här liten tangentbord. Mm. Och det här med Aki. Okej. Okay. Jag kallas inte för Aki. Det finns ingen som kan påstå att jag kallas för Aki. Ni kan ju väl fråga lokalpolisen. Ja, men då var det ju så här att den 14 maj när polisen kontrollerade bilen som du körde på E4 i samband med narkotikabrottet. Ja. Då framgår det ju där att det är Aki som kör. Och då körde ju du. Är du säker på att du inte kallas Aki? Men jag förklarade det när vi var 2 bilar. Okej, och ni har ju klippt så det blir perfekt för dig, kan man säga så. Chatten fortsätter ju, du står framför, du sa ni åkte bakom. Och så som jag förklarade, vi åkte framför, det var en annan bil som åkte bakom oss. De som syftade på den bilen, det var Aki som körde den bilen, jag körde bilen fram. Fast du vet hur det var så här, när polisen stoppar en bil med 2 kilo kokain i. Okej.
De griper ju de personerna som sitter i den bilen. Okay. Ja, och de hade ju sin egen enkro och sådär. Så det är ju inte kokainboss som sitter i den. Utan kokainboss följer ju den bilen och kontrollerar vad som händer med den bilen. Okay. Menar du att det är en ytterligare bil då som är på platsen som polisen inte har sett? Det var det jag sa, ja. Aha, okay. Jag vet inte om det blev stoppad eller inte blev stoppad. Jag har ingen aning. Jag var åkt där. Nej, men för det är nämligen så att där har vi ju åberopat utredning som visar att polisen stoppade en bil den dagen och kontrollerade en bil. Men jag vet, jag kan inte förklara vad polisen har gjort och inte har gjort. Jag förklarar bara vad jag har varit med om. Ja, för att då skriver just kokainboss att han blev stoppad av polisen och de stoppade ju ingen annan. Okej, okay, jag vet inte. Nej, nej. För han kallades ju Aki nämligen. Men som sagt, jag blev visiterad på plats. Polisen tog mina telefoner ifrån mig. Så jag ska hålla de telefonerna tills vi är klara. Då kan ni jättegärna fråga den polisen om jag hade haft en enkro på mig. Mm. Och som du har sagt att jag har blivit stoppad 10 gånger under den perioden. Då kan ni väl kolla om de 10 gångerna jag har haft en enkro telefon på mig. Du, är kokainboss fru också gravid under den här perioden? Jag tror att du har läst mina brev, eller hur? Det är du som har läst breven. Kan jag svara på frågan, tack? Ja, det är därför jag ska förklara. Kan man svara rakt på det? Ja, hon är också gravid. Ja, det är hon. Kokainboss fru är också gravid? Ja, det är hon. Okej, okay, okej. Och bor kokainboss också på Regnstigen 6 där du bor? Nej, jag bor där. Varför skriver han att han är hemma på Regnstigen? Som jag sa, den personen kanske sökte mig men hade inte sin egen telefon på sig. Och då blev det så att jag sa till kokainboss men skriv att jag är hemma och att han kommer förbi mig. Ingenting mer än så. Det är nämligen en gång en adress. Mm. Du, den 2 april under tiden det här åtalspunkten.net pågår så syns en klocka på kokainboss arm och en... likadan klocka beslags ju, togs ja. Ju från dig, alltså som du hade på din arm, inte hemma eller något liknande. Ja. Har kokainboss en likadan klocka som du? Nej, men det hände att vi lånade klockor från varandra. Alltså han hade lånat det vid den här tillfället? Ja, det kan ha hänt, ja. Okej. Okay. Kan det ha hänt eller minst att du lånade ut till honom? Jag har lånat ut flera gånger. Okay. Jag kan inte säga till dig exakt vilken gång, vilken dag jag har lånat ut, men nej. Jag har lånat ut flera gånger. Ja, okej. Okay. Mm. Är det också din bil han kör när man ser... Ja, det är min bil. Det är min frus bil som körs. Och vi begärde en komplettering utav polisen. För att det skulle visa att vi är inte den enda brukaren som har använt den bilen. Nej. Och polisen ville inte lämna skriftligt för att du då eller någon annan åklagare skulle kunna intyga det muntligt på att bilen har brukats än fler personer än mig själv. Okej, okay, okej. Okay. Så att kokainboss lånar din klocka och din bil och kallar Regnstigen hemma och har också en fru som är gravid. Det stämmer. Alltså, nu la du allt i ett sammanhang. Det är inte så att allt har hänt på en och samma dag. Det här är utöver 2 månader. Ja. Och du bara la ihop allting nu för att se som att allt har hänt på en och samma dag. Ja, det är ju lite så det ser ut nämligen. Nej, det är inte så det ser nej, ut. Nej, okej. Okay. Men du, den 8 april då, sista dagen här i Västerås. Då är ju kokainboss på gymmet samtidigt som du. Ja. Tränade du med kokainboss den här dagen eller? Det kan ha hänt, ja. Minst om du gjorde det, brukar du träna med kokainboss? Jag tränar med mina vänner ofta, ja. Mm. Och hur är det med ditt ursprung? Jag är från Irak. Ja, vad kallar man, är man arab då eller vad kallar man personer därifrån? Iraker. Iraker? Ja. Skulle du säga att du är arab också? Jag vet inte om jag skulle säga att jag är arab. Alltså nej. Jag är iraker. Ja, och jag frågar dig, är du arab? Ja eller nej? Jag är iraker, svarar jag. Ja, men du kan svara ja eller nej på den frågan kanske också. Okej, om du, ja, jag är arab, om du vill höra det på det sättet. Okej, för det är ju nämligen kokainboss också. Okej. Är kokainboss arab? Det vill jag inte svara på. Nej, okej. Vi tog telefoner i beslag från dig. En ghost-telefon, vad är det för något? Det är inte mina telefoner. Men de beslagtogs hemma hos dig? De som beslagtogs inte hemma hos mig. En beslagtogs i en bil och en var i en adress som jag befann mig på. Ja. Ja, det är inte hemma hos mig. Nej, men i din bil? Det var inte min bil, nej. Det var min kompis bil. Men du åkte i den? Jag åkte i den, ja. Ja. Jag hade lånat den en dag för att jag skulle gå och handla barnsäng med min fru och sånt. Och jag behövde en bil med större bagageutrymme så att jag lånade den. Och när polisen grep mig då sa de att det ligger en till telefon. Jag sa till dem, det är inte min telefon. Okej, okay. Så att en ghost-telefon i en bil du lånar och en ghost-telefon i bostaden du befinner dig i, men ingen av dem är dina? Nej, det är inte mina telefoner. Vad är en ghost-telefon då? Som jag har förstått det ska vara någon krypterad telefon. Ja. Och den här vapentransporten som sker från Västerås, King Kong gör ju det. Ja. Ja, vad vet du om den? Ingenting. Nej, har du betalt någon för att transportera vapen? Absolut inte, nej. Nej. Okej. Okay. Du har inte förvarat några vapen heller? Nej, det har jag inte gjort. Nej. Ja, då har jag inga fler frågor där. Har du kort Segerros frågor? Nej, tack.
Någon annan som vill ställa frågor? Nej. Men då är för öret slut.